med Madonna och Tom Nordlie av alla. Lindström, stortränare. Jag räddade piken. En gång till. Jag räddade piken i fjol i serien. Så är jag en Lindström-tränare. Men jag fick sparken. Nu är jag arbetsledig. Kommer gärna tillbaka till Stavanger. Det är därför så är jag i Stavanger. Jag har kvart för att se om jag kan träna med en tränarjobb. Möjligens andra tränare i Viking. Och här likar det mig. Klar. Tack för det. Thank you very much. I love Norway. Till del av från Stavanger. Ja.